Mitt namn är Linus Mäkelä och jag studerar scenkonstpedagog på yrkeshögskolan Novia. Jag valde att studera till scenkonstpedagog för att skådespeleri är min passion och att kunna kombinera det med pedagogiska studier och andra konstgrejer är en unik möjlighet i Finland. Det bästa med mina studier är att jag får vara kreativ och uttrycka mig i allting jag gör. Varje vecka ser det jätteolika ut för mig, men just nu går jag dans, dramaturgiskt skrivande, akrobatik och eget arbete där vi jobbar fram med en 10-föreställning som är teater i undervisning. Det bästa med att studera i Jakobstad är att det är ett litet campus med ganska få studerande, så det är lätt att jobba mellan linjerna med olika projekt. Mina framtidsplaner är att fördjupa mig i skådespelarkonst, men också marknadsföring, och någon gång vill jag jobba som egenföretagare och kunna erbjuda olika tjänster. Mitt Novia är inspirerande, gemensamt och familjärt.